Ja, idag är det Brodalen. Jag ska bara fixa frillan först. Rideouten börjar om klockan är 10. Ja, 20:10. Den börjar klockan 1. Vi har förberett lite här, vi så tvättar hojarna. Och vi hoppas på att det ska bli jävligt roligt och mycket moppepajkar. Det är jävligt fint väder också. Så det blir nog jävligt kul faktiskt. Det blir det nog faktiskt. Ja. Då har vi precis anlänt till Brodalen här då. Och vi har lastat av hojarna. Och här kommer våra sista gubbar. Jag vet fan vad de sysslar med, men vi ska i alla fall köra till Heden nu. Och sen blir det rideout ifrån Heden till hit igen. Så det blir jävligt bra. Vad säger du? Vadå? Rideout. Brodalen 2023. Stanna!
me selling chronic when my partner's pushing property. My DJ making them sandwiches so that he can rock with me. My I'm grading overtime, underappreciated. Damn, I feel the pain. Know that it's under alleviated. Feel like I'm under a microscope, dopifying my particles. So you'll see me pop up in little critical articles talking about who's the next to the best, the beaming with that potential. Y'all pretending to like me is boosting my credentials. Had introductions with fancy, I've been acquainted with lavish and learned it wanting it's haunted. We used to know you don't have it. I want bucks like in Tampa, never lower my standards. That's why I still got my eye on this little thing from Atlanta. I'm getting better, baby, nothing is new. And if you tell me that you fuck with me, I fuck with you too. I got the goods for you haters, I just stick to the roots. And when the mountains blow, load a silver bullet and shoot. I'm like, let's get rich and buy our parents' homes in the south of France. Let's get rich and get everybody nice sweaters and teach them how to dance. Let's get rich and build a house on a mountain, making everybody look like ants. From way up there, you and I. Round two, man. Scotty always keep your head up. Know the universe is rooting for us. It's all the days we fed up that'll never let us let up. Working graveyard shifts to reach the top of the totem. Swallow emotion like I'm drowning the ocean. I'm autographing my initials like the MVP. Let's make it sure my reality on MTV. Until the death I'm repping local in the DMV. SEC, so many tens I see. My brother swanking me, just doing our thing. Now him and D-Rock earned a scholarship and got that ring. We elevated, we too fly for y'all to chop our wings. The celebration's overdue, bottle pop like kings. I'm fighting lazy, killing 16s with gratitude. Never liked authority and always copped an attitude. Never up for settling, but always up for Roman code. I still regret it every single time I want to smoke. Let's get rich and buy our parents' homes in the south of France. Let's get rich and give everybody nice sweaters and teach them how to dance. Let's get rich and build a house on a mountain, making everybody look like ants. From way up there, you and I, you and I. Whatever is good for you. I'm good with it, I'm good with it. Whatever is good for you. I'm good with it, I'm good with it, Ja, så där då är vi klara med årets Brodalen. Den var jävligt rolig. Vi har kört klart för idag. Jag kan dra en liten Brodalen recap vad som hände under själva meetet. Det började bra. Alla åkte från Heden. Poliserna tyckte inte om oss jävla mycket. I alla fall en blev slagen av polisen med en batong. Och sen var det lite flummigt i rideouten. Vi åkte lite fel och sånt och klungan splittrades. Men annars en jävligt bra rideout. Och sen när vi kom hit, det var jävligt bra drag. Som ni ser nu har väldigt många dratt. Men det är några kvar som fortfarande kör. Så det var jävligt kul. Vi kan gå vidare till stundtävlingen då. Den var jävligt händelserik. Den var jävligt rolig. Jag själv var med och deltog. Jag gjorde ett jävligt bra nummer fram tills att jag kraschade då. Jag skulle göra handskrap och skrap samtidigt. Och då började jag vingla. Och så fick jag gashäng. Hojen bara skickades rätt ut i publiken. Men det gick bra ändå. Och Oliver, han är ute och kör nu. Ja, kan se om han vill tillägga någon kommentar sen. Men han gjorde ett jävligt bra nummer. Han kom faktiskt etta i stundtävlingen. Så det var jävligt bra gjort av han. Och han vann ett fully custom graphics kit av Bold Designs. Just det. När vi efter rideouten, precis när vi kom in här till Brodalen, skulle jag ligga ett skrap. Och så fick jag B-hopp. Och då kan man se att den inte mår så bra. Den är lite köttad.
Men annars en jävligt rolig Brodalen. Vädret var jävligt bra och det var jävligt många som kom så det var jävligt kul. Nils han började som fan. Vi kan kika på hans däck. Det är rätt gött alltså. Men det är så det ska vara. Clapping season bara. Men vi hörs i nästa video. From Atlanta, I'm getting better, baby, nothing is new. And if you tell me that you fuck with me, I fuck with you too. I got the goods for you haters, I just stick to the roots. And when the mountains blow, load a silver bullet and shoot. I'm like